Riksantikvarieämbetet är Sveriges nationella kulturarvsmyndighet. Och kulturarv kan ju vara extremt olika. Vissa är synliga, andra är osynliga. Och nu har vi tänkt oss att vi ska lyfta fram några synliga och några kanske mindre synliga delar av vår verksamhet. Fornlämningar. Fornlämningar är någonting som många vet att vi ägnar oss åt på Riksantikvarieämbetet. Men det är så här på vårvintern så är de också väldigt tydliga även för den som inte känner till så mycket om dem. Så då kan det vara dags att bege sig ut i skog och natur, till exempel med vår visningstjänst Fornsök i mobiltelefonen, och kika närmare på dem. Men innan man ger sig ut så kan det vara bra att veta vad en fornlämning är för någonting. Det finns det faktiskt uppskrivet i lag, i kulturmiljölagen. Och där står det att en fornlämning, den är skapad av människor under forna tider. Den speglar äldre tiders seder och bruk. Och den är framförallt varaktigt övergiven. Så någonting som fortfarande är i bruk, även om det är gammalt, behöver inte vara en fornlämning. Sen under senare år har det tillkommit ytterligare en sak som är viktig. Och det är att den ska vara i normalfallet äldre än 1850. Och det finns en uppsjö av olika fornlämningar. Vi står nu till exempel vid ett storröse på Gotland. Den här är ju inga problem att få syn på. Men det är inte alltid det är så här lätt. Så nu ska vi som sagt visa er lite grann om några fornlämningar. Så häng med!